morgon! Välkomna till min köksträdgård och en ganska kylslagen morgon. Man tror ju när det är juli att man ska få gå ut och möta 25 grader redan på morgonen. Jag har precis fått förhandla med mig själv om jag behövde ha jacka eller inte på mig, men en sjal får det minsann vara i alla fall. Jag heter Sara Bäckmo och det här är Skillnadens trädgård. Några mil söder om Växjö, det här är min privata köksträdgård där jag odlar mat till min familj. I dagarna nu så har vi precis släppt i min webbutik på sarabackmo.se årets sättvitlök. Och det har varit stort drag efter utsädet och det är så himla kul. Det blir en riktig boost nu när alla odlare inte bara ser det som vi har i landen just precis nu utan också blickar framåt och tänker det som ska finnas i landen nästa år. Och det här är en video till dig som inte har odlat vitlök förut eller möjligen har odlat vitlök förut men känner att du vill fräscha upp kunskaperna lite. För att vitlök är en gröda som är väldigt, väldigt enkel att odla hemma och till och med bli helt självförsörjande på. Den tar ganska liten plats, den är lätt att odla, den är lätt att sköta och den är framför allt lätt att lagra. Så att det finns väldigt stora möjligheter när man odlar vitlök att få en skörd som är bra och som håller länge och som man har väldigt stor nytta av. Men man måste veta hur man ska göra för att på vårkanten när folk börjar visa sina vitlökar i trädgårdarna, i odlingarna, då är det för sent att sätta vitlök. Så man måste en god bit innan veta lite grann vad det är man ska göra. Så det här är vitlök, en sort som heter Clédor, en av mina favoritsorter. Och den här vitlöken, den skördade jag för 1 år sedan. Och det här är en av de sena sorterna. Och en sen sort betyder oftast att den också har väldigt god lagringsduglighet, alltså att den kan förvaras väldigt länge. Och det man gör när man har skördat sin vitlök är helt enkelt att man torkar den och sen förvarar den i rumstemperatur. Så den kräver inga krångliga lagringsutrymmen, man måste inte frysa den, förvälla den eller hålla på så, utan väldigt, väldigt lätt att hantera. Och vitlök odlas från det som kallas för sättvitlök. Man ska inte välja en vitlök från matbutiken eftersom den ofta är behandlad med groningshämmande medel som gör att vitlöken då inte gror. Och det vill man ju inte att den ska göra när den ska ligga i matbutiken för då är den svårhanterlig. Men vitlök som vi ska sätta i landet, den får ju inte vara behandlad med någonting sånt utan den ska ju klara av att gro. Så man köper det som kallas för sättvitlök, till exempel på webben i Skillnadens webbutik på sarabackmo.se. Man beställer den oftast på sommaren, hösten och man får hem vitlöken på hösten. Så om man beställer den nu på sommaren får man inte hem vitlöken direkt utan den kommer senare under hösten. För sättvitlöken för året den är inte skördad än. Så den kommer till oss som säljer vitlök någon gång i september ungefär och då påbörjas utskicken. Och då får man en lök hem som ser ut ungefär så här. Som är skördad under sommaren. Som har torkat upp hos odlaren och som sen levereras. Den här löken kan man äta också. Men det är som sagt ett utsäde. Och när man får hem löken så ska den ner i jorden. Helst inte på direkten. Och det här är en utmaning för många. För man vill gärna när man sitter med sin utsädeslök. Jag måste få ner den i jorden och så blir man lite stressad. Då är det så här med vitlök. Att den ska ner i jorden innan det blir en monstruös vinter. Det ska vara kallt i jorden när vitlöken sätts. Så man ska inte sätta vitlöken tidigt i jorden. För det som händer då det är att den växer för mycket innan vintern kommer. Och då kan den försvagas när det blir väldigt kallt. Så vitlök ska ner i jorden precis innan det blir sprängkallt. Innan tjälen kommer och allt sånt där. Men det gör alltså ingenting om det har passerat några frostnätter. Om jorden har frusit och tinat lite grann. Prima. Och sen står vitlöken i jorden hela vintern. Det kan med fördel komma upp lite blast, det gör ingenting. Den etablerar sig och den behöver en köldperiod. För det är under köldperioden som vitlöken börjar att klyfta sig och bilda de här klyftorna. På våren gödslar man ordentligt, vitlöken växer vidare. På försommaren gödslar man ännu mer eftersom vitlök är en av de mest näringskrävande grönsakerna i vår köksträdgård.
Och sen skördar man vitlöken. Och de tidigaste sorterna, alltså de vråltidiga sorterna, kan man skörda redan på våren, försommaren. Fullstora lökar, lite grann beroende på vad man har odlat dem. Och sen under juli så skördar man sommarvitlöken. Och i sena delen av juli, alternativt augusti, då skördar man de sena lagringsdugliga sorterna. Och så ser liksom året för sättvitlök ut. Och i bästa fall då så kan man sen skörda sitt årsbehov av vitlök. Och allra bäst är att kombinera, så man har då de tidiga sorterna och sen också de sena sorterna. Det här är ju lök som vi fortfarande äter och som är fullgod matlök. Den är jättefin, mild och bra kvalitet på klyftorna. Det går alldeles utmärkt att ta eget utsäde från vitlök som man odlar hemma under förutsättning att utsädet är friskt så man inte sprider vidare några sjukdomar. Det är värt att nämna tycker jag att den löken som man skördar hemma, den blir oftast lite mindre än själva sättvitlöken som man köper som utsäde från en professionell odlare. Sättvitlöken är ofta odlad i länder som då inte är Sverige och den är odlad under väldigt liksom optimala förutsättningar och är den bästa kvaliteten. Så man ska inte bli besviken om man får lök som är lite mindre än själva sättvitlöken. Det hör till vanligheterna. Så det här är alltså resultatet och jag ville säga någonting idag också om hur du kan förbereda din trädgård för löken. För när du köper sättvitlök nu under sommaren så dröjer det alltså flera månader innan du får hem den till din trädgård. Och då hinner du göra förberedelser och en plan helt enkelt för hur du ska odla. Men om du inte har odlat vitlök förut så vet du kanske inte exakt vad du ska göra. Och det ska jag berätta nu. Nu på sommaren så finns det ju ingen plats i landen. Det går inte riktigt att ta liksom en hink med vitlök och drämma ner för det är ju fullt precis överallt. Nu är vi fortfarande i juli och de växterna som står i köksträdgården har som oftast ganska lång tid kvar innan de har liksom gjort sitt. I min trädgård här så finns det purjolök och den kan ju stå riktigt länge i landen. Här har jag kålrabbi och det växer morötter och kål och squash och allt möjligt nu som ska servera familjen med mat under sommaren. Hur gör man då? Men då är det så här att vitlök ska ju ner i jorden när det har blivit kallt. Och här hos mig i zon 3 i Småland så brukar det vara allt ifrån oktober till december. En del sätter sin vitlök till och med i januari, februari och får ett fint resultat. Men jag vågar inte chansa på att det är så sent riktigt. Om man sätter vitlöken jättesent och den inte får den här köldperioden som den kräver så är risken stor att den bara bildar en stor vitlök som i princip är en enda stor uppsvälld klyfta så att den inte klyftar sig vidare och det är ju det som vi gärna vill. Så att någonstans där oktober-december tycker jag är lagom att få ner min vitlök. Och vid det laget då har ju jag hunnit att skörda ganska mycket av de grönsaker som växer här. Men det jag gör nu på sommaren det är ju att jag bestämmer ett land där min vitlök ska stå. För att i min odling och så som min säsong ser ut så har jag sommargrönsakerna. Men jag har ju också massa nya grönsaker som är på gång i pluggbrätten och krukor och sådär. Som jag ska sätta ut när jag har skördat en del av de grönsaker som finns här nu. Till exempel efter sallader och sockerärtor och vad det nu kan tänkas vara. Så ersätter jag dem med salladskål och mer kålrabbi och broccoli och vad det nu är som ger skörd sent på säsongen. Och då pratar vi hösten. Så att när jag sitter nu i min grönsaksodling och tänker att okej, vitlök. Jag vill odla en rejäl bädd med vitlök som sätts på hösten. Jag måste välja noga vilken bädd som jag använder till det så att jag inte sätter ut en massa andra grejer där, eller hur? Så bland de sakerna som jag har i landet här nu så har jag den här bädden med lök, men den är lite körd eftersom purjolöken ska stå kvar länge. Sen har jag en bädd här med broccoli och mangold, det är lite potatis och fänkål. Möjligt att jag kan använda den, men ännu större möjlighet är faktiskt den här bädden. Här har jag tomater och
i bakkanten har jag majs. Och både tomater och majs är sådana som inte tål några alltså större minusgrader sådär. Så att de kommer ju skördas ganska tidigt och det gör att den här bädden kommer att vara tom med säkerhet. Så då vet jag att den här bädden skulle jag kunna använda. Som jag sa där så är vitlök en av de mest näringskrävande grödorna som vi kan odla i köksträdgården. Och storleken på löken är direkt avhängig hur mycket jag har gödslat. Och det är många som går bet på det här och tar upp sin vitlök och tänker att den är så liten, det händer ingenting. Och om man inte gödslar ordentligt så blir det inte så mycket lök liksom att snacka om. Och man måste gödsla både på hösten innan man sätter vitlöken och man måste gödsla på våren och på sommaren. Så 3 ordentliga givor helst. Så när jag har tagit bort plantorna så gräver jag ner bokashi-kompost som jag sparar då ett gäng hinkar. Den här bädden är, nu ska vi se här, 3,60 lång. Så här kanske jag får plats med 1, 2, 3, 4, låt säga 5 hinkar bokashi eller någonting. Och sen ser du också att jag under sommaren här nu har täckt med gräsklipp. Och det här gräsklippet det förmultnar ju också och blir ny näring till jorden. Så förberedelserna är 1. Att utse den bädd där vitlöken ska stå. Det gör man redan på sommaren så att man ser till att den är tom liksom när det är dags att sätta. Och den ska också vara rensad. Och här vill jag gärna tillägga att jag gör det här ganska bra alla år. Förra året så hade jag en bädd jag skulle sätta vitlöken. Men jag hittade inte tid till att rensa för det var så jädra mycket jobb med annat. Och då fick jag aldrig ner min vitlök. Så att den vitlöken som jag har odlat i år det är i 4 stycken pallkragar. Och min skörd ligger och torkar i en annan odling som jag har. Och det funkar ju lika bra men jag bommade just det här momentet med att rensa i ordning. Så att rensa vitlöken tycker jag, eller rensa vitlökslandet är bra att göra också innan man sätter ner det. Det kommer ju alltid lite nytt ogräs som man sen måste ta hand om på vårkanten. Och sen då gödsla ordentligt och innan vintern kommer sätta ner sin vitlök. Så det är liksom det lilla arbetet med vitlöken. Men det är sen också nästan det enda arbetet. För vitlök sen sköter sig själv i princip. Väldigt, väldigt lättodlad. Man behöver inte hålla på att binda upp saker och ting. Du behöver inte hålla på att pollinera, beskära grejer. Utan det är i princip sätt ner vitlöken och sen skörda den. En vanlig fråga. Jag ska hämta vitlöken så ska ni få se. En vanlig fråga om sättvitlöken är hur många klyftor som varje lök innehåller. Och det varierar lite grann beroende på vilken sort. Vissa vitlökar har väldigt stora lökar med få klyftor i. Alltså de är så stora så de går inte ens ner i vitlökspressen. Andra sättvitlökar är lite mindre och innehåller jättemånga små klyftor. Så det skiljer sig lite. Och jag delade faktiskt på en lök häromdagen bara för att räkna. Och det här är som sagt då Clédor. Det är en ganska liten lök. Lång lagringsduglighet och en av de sena sorterna. Och lite mindre klyftor. Det här är de klyftor som just den löken innehöll. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag tror att jag har missat eller tappat några för jag har för mig att det var 17 stycken. Och det är ju så här när man odlar vitlök då att man sätter enskilda klyftor, inte hela sättlöken, utan man delar den. Så får man de här fina klyftorna. Och den ska sättas i jorden så att den trubbiga delen är ner och den spetsiga delen är upp. Och man sätter den så att precis toppen, skalet, är precis under markytan. Det här med att odla egen mat ger ju möjlighet liksom att äta på ett lite annat sätt än man gör när man köper grönsaker i matbutiken.
Och min familj, vi är självförsörjande på grönsaker under större delen av året. Och jag kommer ihåg att det var en stor aha-upplevelse när jag själv började odla vitlök. För att innan så har jag gått till matbutiken och så har jag handlat en vitlök och sen när man lagar mat så följer man receptet och man har liksom en vitlöksklyfta i maten när det står det i receptet och eventuellt experimenterar man lite grann. Men när man har stor skörd och vitlöken också är väldigt fin och god och tillgänglig så använder man ju också mer. Och det är inte ovanligt att jag använder liksom en hel vitlök om jag ska göra någon gång köttfärssås eller fiskbullar eller vad det nu är för någonting. För att det är så jäkla gott. Så vitlök har ju kommit att bli liksom kanske en av de absolut främsta smaksättarna som vi använder i matlagningen. Och som hemmaodlare har ju också vitlökskonsumtionen ökat något enormt. Hur mycket vitlök man köper beror ju på hur mycket man använder. Men ta gärna med i beräkningen att du kan komma att använda betydligt mer än du gör om du köper den i matbutiken. Jag brukar sätta någonstans mellan 20 och 30 sättvitlökar totalt sett, ungefär 2 kilo. Om varje vitlök innehåller, låt säga ett 10-tal klyftor, så är det någonstans mellan 200 och 300 vitlökar som jag skördar och äter upp under ett år. Är det värt det? Är det lönsamt att odla egen vitlök? Nu var det ett tag sedan jag köpte vitlök i matbutiken. Men jag vet att den är ganska dyr. Den är också fraktad från väldigt långt bort och den är ganska liten och den är hyfsat dyr. En sättvitlök kostar ungefär lite drygt 40 spänn i år. Och om man då tänker att det finns minst 10 klyftor, ibland uppåt 20 klyftor på vissa sorter, så har vi ju ett snittpris per klyfta som är någonstans mellan 4 och 2 kronor. Och varje klyfta genererar sedan en ny vitlök. Och det är ju oerhört liksom värt investeringen att köpa sättvitlök. Så att ja, jag tycker att det är en väldigt prisvärd och bra gröda att odla hemma. Man blir ju inte mätt liksom av att äta vitlök rakt av, men det tillför ju väldigt mycket. Vi vill ju ha smaksättarna när vi lagar mat hemma också. Så det här är en tacksam gröda. Om allting klaffar i höst så hoppas jag att jag ska kunna bjuda in dig när jag själv sätter min vitlök. Så ska du få se hur jag gör och höra lite grann om förberedelserna och få lite tips och tricks. Får vi se om det blir här som jag sätter vitlöken. Jag har en annan plats också som är aspirant. Vi får se lite hur det blir. Om du inte kan bärga dig och vänta till dess utan känner att du vill få mer inspiration nu så kan du kika i beskrivningen till den här videon. Alternativt söka efter vitlök här på min YouTube-kanal. Och då kan du följa med och se när jag sätter vitlök i en bädd rakt i backen. Du kan se när jag odlar i pallkrage och så vidare. Så finns det massor med bra tips där också. Så sättvitlök. Glöm inte att köpa sättvitlök. Det finns prima sättvitlök. 11 sorters vitlök och en sorts bananschalottenlök som också sätts nu på hösten i min webbutik på sarabackmo.se. Och du klickar hem löken nu som ett förköp och vi skickar den från september när vi har fått löken från odlaren. Så varmt välkommen att göra ett besök i webbutiken och handla sättvitlök som skördas 2025 i webbutiken på Skillnadens. Tack för idag och lycka till med din lök.